Hej! I den här presentationen ska vi gå in på historisk källhantering. och I den här presentationen kommer vi gå igenom de grundläggande källkritiska kriterierna och knyta det lite till det begrepp som kallas för funktionell källkritik. Alltså det här att en källa i historia inte i sig är bra eller dålig utan den är bra eller dålig i relation till vilken slags frågor vi ställer, alltså vad vi är intresserade av att få reda på. Det finns ett antal klassiska källkritiska kriterier som tagits fram för att försöka avgöra en källas värde. Och det är de här fyra. Närhet, beroende, tendens och äkthet. Och de här tillsammans, de slås ibland ihop till, att, till begreppet trovärdighet. Stöter man på att det talas om att man ska avgöra en källas trovärdighet, då är det liksom de här fyra kriterierna som man vanligtvis tänker på. Och särskilt så gäller det de tre första, närhet, beroende och tendens. Det här äkthet, det är lite speciellt som vi kommer att få se. Och det kan ju också sägas i sammanhanget, här i varierande grad att tillämpa på kvarlevekällor, men de är framförallt utarbetade i relation till berättande källor. Äkthetskriteriet går alldeles utmärkt att använda på kvarlevor. De andra är mer egentligen tänkta för berättande källor. Men det är också framförallt berättande källor som vi stöter på. Eller det är i alla fall källornas berätt aspekt som är det intressanta i alla fall i historiekurserna. För gymnasienivå skulle jag säga. Kanske kan man någon gång stöta på en kvarleva. Eller fundera på på vilket sätt en källa också fungerar som en kvarleva. Men huvudfokus brukar vara på den berättande aspekten av källor. Jag ska försöka gå igenom de här lite närmare, de här fyra kriterierna och försöka visa hur man kan tänka runt dem och förstå dem. Och då tänkte jag faktiskt börja med det här som är lite speciellt, här, det här äkthetskriteriet och frågan om en källas äkthet. Och när ja, man hör det här då, då kan man ju nästan kanske ana vad det här handlar om. Det är inte jättesvårt kanske. De andra är lite luddigare men den här är egentligen ganska rakt på. Frågan om äkthet det är om källan är äkta eller inte. Alltså på ett annat, ett annat sätt att uttrycka det är, är källan vad den utger sig för att vara. Eh, det finns eh, falska källor, alltså rena förfalskningar. Sådana som eh, är gjorda för att se ut att vara en faktisk historisk källa men som egentligen inte är det utan alltså är förfalskningar. Eh, jag ska ta ett väldigt berömt exempel på det och det är det här. Eh, Hitlers dagböcker som eh, troddes ha upptäckts eh, i början av 1980-talet och presenterades i en tysk tidning som liksom en väldigt stor upptäckt. Och det var flera framstående historiker och andra som blev övertygade om att jo, det här är faktiskt Hitlers dagböcker. Men den här källan visade sig vara en förfalskning. Och det här upptäcktes så småningom av Olika experter som gjorde kemiska analyser av de här dagböckernas bläck och papper, alltså själva materialet. Och då visade det sig att det här var inte tillkommet på 1930 eller 40-talet utan var tillkommet därefter, alltså efter Hitlers död. Och så småningom rullades det upp då att det var, det var några som hade helt enkelt medvetet skapat de här förfalskningarna för att få uppmärksamhet och tjäna pengar. Och det här är ett väldigt tydligt exempel på just att äkthetskriteriet är ett viktigt källkritiskt kriterium förstås. Det är jätteviktigt att källorna som vi använder för någonting inte är förfalskningar. Men själva det här exemplet visar också liksom svårigheterna med att faktiskt tillämpa det här kriteriet i praktiken. För hur många av oss kan faktiskt göra sådana här kemiska analyser av bläck och papper eller liknande? Det kräver ganska avancerade kunskaper. och... Det betyder att äkthetskriteriet är ingenting som vi normalt använder i kurserna i historia. Det finns en massa problem med det här. Ett problem med äkthetskriteriet är att det är ett så kallat absolut kriterium. Alltså om en källa är oäkta då går den ju inte att använda. Det är ju inte en källa till vad det verkar vara en källa till så det är ju bara att kasta ut den. Det sagt så det betyder inte att förfalskningar så att säga, skulle vara helt oanvändbara som källor. De kan ju vara källa till något annat. Till exempel just förfalskningar. Om man är intresserad av att ta reda på hur man konstruerade förfalskningar på 1980-talet så skulle ju Hitlers dagböcker kunna vara en källa till det. Förstås. Men det är ju ett lite smalt område. Och det är ju inte inte alls en källa till Hitlers liv och handlingar på något sätt. Själva användningen av äktighetskriteriet är ganska svårt att tillämpa på egen hand utan det kräver en väldig massa specialkunskaper. Så det här betyder att när vi liksom stöter på källor i kursen i historia då, då kommer inte jag att eh, testa äkthetskriteriet på något sätt. Utan vi får utgå från att de källor som hör till olika källuppgifter vi stöter på är äkta. Så i alla fall i mina kurser så behöver du inte använda det här kriteriet alls. Eh, det är ändå bra att känna till det naturligtvis. Det här är en, en viktig poäng eh, att ha med. Att självklart måste källor vara äkta. Och jag tänker mig att äkthetskriteriet kan vara användbart i vardagen. Alltså när man inte håller på med historiska källor. Om man jobbar med mer vardaglig källkritik. Exempelvis på internet som ju svämmar över av massa olika sidor. Som kan vara rätt svåra att kontrollera och kan utge sig för att representera något helt annat än vad de egentligen gör. Och så. Och där, i sådana sammanhang, så blir ju äkthetskriteriet naturligtvis viktigt och användbart på ett helt annat sätt än med sådana här gamla historiska källor. Så därför är det ändå viktigt att känna till och det är därför jag har tagit upp det här. Ska jag gå vidare till de andra tre kriterierna som är mer användbara skulle jag säga i historiekursen. Då har vi närhetskriteriet då. Och närhet i det här sammanhanget så brukar man mena närhet i tid. Och den fråga man kan ställa sig då för att försöka avgöra hur bra en källa är i förhållande till närhetskriteriet. Det är hur nära i tid är källan till den händelse som källan ska ge kunskap om. Grundregeln här är att närhet i tid är att föredra. Alltså vi vill ha någonting som ligger väldigt nära intill, så nära som möjligt. Om vi vill ha reda på någonting år 1905 då är det en fördel om vi har källor som är skapade omkring år 1905. Hellre än källor som är skapade, vad vet jag, 50 år senare eller något sånt. Och skälet till det här är att eh, liksom, Det här har inte med nödvändigtvis med någon, att, att människor skulle vilja ljuga och så att göra utan det är klart att det finns människor som ljuger när de skriver ner saker och ting. Men närhetskriteriet handlar framförallt om det här med att människor glömmer, minns fel. Och för den delen kanske ändrar uppfattning med tiden. Jag ska försöka ge ett exempel på det här så att det kanske blir lite tydligare hur närhetskriteriet kan bli relevant och viktigt att tänka på. Och vi tänker oss. Det här, vi vill ha reda på hur det var att leva i Sovjetunionen på 1980-talet. Och så har vi en källa, det är en person som skriver dagbok under 1980-talet. Den här personen lever i Sovjetunionen under 1980-talet och skriver en dagbok om sina upplevelser. Och... Sen har vi på 2020-talet så lever den här personen fortfarande och blir intervjuad om hur det var att leva i Sovjetunionen på 1980-talet. Och här blir närhetskriteriet viktigt. Och det man kan säga är då att den här källa B, när man intervjuar den här personen på 2020-talet, där behöver vi vara lite försiktiga. Den här personen kan ju ha glömt saker, det har gått liksom 40 år någonting. Den kan ha omvärderat saker. Den kan ha blivit nostalgisk. Personen var kanske ung på 1980-talet och minns en del saker med värme. Som den kanske på 1980-talet inte alls var så himla nöjd och glad med. Och här kan man ju då se att närhets... Kriteriet blir viktigt om allt annat är lika. Om man ska jämföra, man använder båda de här och upptäcker att det är skillnader mellan de här två källorna vad de egentligen säger. Då skulle man normalt lägga lite större vikt vid källa A för att faktiskt få reda på något om hur det är eller hur det var att leva i Sovjetunionen på 1980-talet. Det betyder inte att källa B är oanvändbar för samma syfte. Den kan ju visa saker om det i alla fall. Och sen, här kommer det här med funktionell källkritik in. Vad är det egentligen vi vill veta? För nu har utgångspunkten varit att vi vill ha reda på hur det var att leva i Sovjetunionen. Men säg att det vi är intresserade av är hur människor minns Sovjetunionen. Då blir den här källa B väldigt användbar för det är ju just någon som minns Sovjetunionen. Om det är själva grejen vi är intresserade av snarare än hur det faktiskt var att leva i Sovjetunionen. Då blir källa B mycket mer användbar än källa A för källa A är ju inte minnen på samma sätt. Så återigen, vad är det vi vill ha reda på? Sen har vi nästa kriterium, beroende. Och den här bilden här är tänkt att visa grundfrågan vad gäller beroende. Alltså en källa kan vara beroende av en annan. Och den här bilden visar den här viskleken. När någon, en person börjar säga någonting och viskar det till någon annan och så går det i flera led. Och så är frågan, när man så småningom kommit fram till den femte personen, är det samma grundbetydelse, samma innehåll, eller har innehållet förändrats? Återigen, behöver inte det ha med att någon avsiktligt ljuger och förvränger saker och ting att göra, utan just med att när någonting går i flera led så kan man tappa bort vissa bitar och så efter ett tag så börjar saker och ting förvrängas. Och det här gäller då att tänka på att en källa kan vara beroende av en annan. Vi kan tänka oss till exempel att Lisa, hon återberättar vad Pelle har berättat för henne om sina upplevelser. Så Pelle har varit med om någonting och berättar det för Lisa. Och sen berättar Lisa det på egen hand. Då har vi ju två olika berättelser. Vi har Lisas berättelse och vi har Pelles berättelse. Men de här är beroende. Lisas berättelse är inte en, en liksom självständig berättelse om Pelles upplevelser. Utan den är ju beroende av Pelles. Den är påverkad av Pelles berättelse. Och här brukar man då skilja på alltså, den direkta originalberättelsen. Pelles berättelse i det här exemplet är en förstahandskälla medan Lisas berättelse är en andrahandskälla. Och här kan man ju då tänka sig att man kan gå många, många steg till tredjehands, fjärdehands och så vidare. Så får vi en lång kedja av beroendeförhållanden Men som alla går tillbaka på en grundstory. Och Grundregeln vad gäller beroendekriteriet är då att man vill hellre ha förstahandskällor än andrahandskällor. Och förstås, har man ingen förstahandskälla då är en andrahandskälla bättre än en tredjehandskälla och så vidare. Och så här kan det se ut att ibland så har en originalberättelse gått förlorad. Den finns inte kvar utan det enda vi har är andrahandsberättelser. Och då får vi hålla till godo med det och använda det så gott det går men vara medvetna om att det här kan finnas osäkerheter i. Och vi tar ett litet exempel. Vi har här källa A. Vi har en amerikansk reporter som är på plats i Vietnam 1968. Under Vietnamkriget alltså. Och den här reportern rapporterar om krigshändelser som han har varit med om. Ja, sen har vi källa B som är en tidningsartikel som bygger på vad reporten berättat. Och den här tidningsartikeln informerar om vad som händer i Vietnam vid den här tiden. Här har vi två källor och kan du se vilken som är förstahands och vilken som är andrahands? Mm. Här kommer svaret. Källa A är en förstahandskälla och källa B är en andrahandskälla. Eh, vilket gör det att vill vi ha reda på eh, någonting om Vietnam 1968 och allt annat är lika så är källa A mer av en förstahandskälla och därmed att föredra att använda. Men det här är inte något liksom, absolut. Eh, på något sätt, utan återigen så kommer frågan, vad är vi ute efter? Eh, som sagt, vill vi vara reda på hur det faktiskt var i Vietnam 1968, ja då är ju den här första handskällan att föredra. Men vill vi, om frågan är, ja, hur, hur rapporterades det i tidningar om Vietnamkriget? Ja då är ju källa B mycket bättre. Faktiskt, för det är en tidningsartikel. Det är ju inte källa A. Källa A visar inte vad som faktiskt rapporterades i tidningar. Det visar källa B. Så återigen, vad är det vi vill ha reda på? Och på samma sätt så kan man ju tänka sig en sån här tidningsartikel. Som källa B är, den kanske ger en lite mer översiktlig bild. Man kan ju fundera på perspektiven här. Den amerikanska rapporten ser bara vissa saker. Den som skriver den här tidningsartikeln kanske hämtar information från flera olika reportrar. Eller så. då kan man få en kanske lite annan mer översiktlig bild av källa B. Så det är inte givet att den ena är bättre än den andra. Utifrån beroendekriteriet här. Det beror lite på vad vi är ute efter. Men det vi måste komma ihåg som är själva kärnan i beroendekriteriet. Det är att källa B delvis bygger på källa A och därmed är beroende av den. Och det här blir väldigt viktigt när vi kommer till nästa kriterium. Det som kallas för tendens. För... Eftersom källa B är beroende av källa A kan vi inte använda källa B för att på något sätt styrka uppgifterna i källa A. För de är källa B är beroende av källa A. Det är inte en oberoende information som den källan ger. Och här kommer vi då till den till det sista kriteriet, tendens. Eh, tendens, det handlar om att informationen som en källa ger är vinklad eh, utifrån ett visst perspektiv. Eh, och illustrationen här visar ju ett skäl till, till tendens. Det finns många skäl till tendens. Man brukar prata om att det kan finnas en medveten tendens. Alltså någon avsiktligt utelämnar information eller så. För att man kanske vill dölja något och så. Då, då är det en medveten tendens. Men det kan också vara en omedveten tendens som, som noshörningen här på som går runt och målar olika miljöer. Men noshörningen är liksom lite självupptagen och ser saker och ting utifrån sin egen världsbild och noshörningens horn kommer då med på alla bilder för det är så centralt för hur den här upplever världen. Och då kan man prata om en omedveten tendens. Man har inte avsiktligt hållit på och vridit och förvrängt saker och ting för att man har något hemligt syfte. Utan det råkar bara vara så att man, man uppfattar världen på ett visst sätt. Och utifrån det, utifrån hur man faktiskt tolkar sina upplevelser så kommer det med en vinkling, en tendens. Och tendens kan som sagt synas i vad som väljs ut och betonas. När vi är tillbaka till det här med vad upplever man som viktigt respektive inte viktigt. Men naturligtvis kan tendens också märkas i hur något värderas. Om man, tycker, liksom, om man märker sådana värdeord, någon som tycker att något som händer är bra eller dåligt. Så är det uppenbara tecken på tendens. Att man har vinklat saker och ting åt ett visst håll. Och tendens brukar historiker hantera genom att säga att det viktiga är att vara medveten om att tendens finns. I så gott som alltid. Väldigt svårt att hitta någonting som skulle vara helt tendensfritt. Och... Man behöver tänka på det, vad kan det finnas för tendens här? Och om man sen ska använda en källa som har tendens i sig då vill man gärna hitta andra källor om samma sak. Och så jämför man de här, man ställer dem mot varandra. För att se liksom, men okej, okay, de här kommer från olika perspektiv, de har olika tendens. Men de stämmer överens på vissa punkter. Som de är överens om alldeles oavsett vad de har för olika uppfattningar och så i övrigt. Då brukar man lite försiktigt kunna säga att då kan vara rätt säkra på att, att de sakerna som de olika källorna är överens om. Det, det hände faktiskt, så var det. Och det viktiga när man gör det här då det är att de här källorna måste ju vara oberoende av varandra. Då är vi tillbaka i beroendekriteriet. Att använder man någonting som man tror är en helt separat oberoende källa och jämför mot en annan då, då, då har man egentligen inte hanterat tendensen. Så de två hänger egentligen ihop ganska mycket, beroende och tendens. Ska jag försöka ge ett exempel? Här tar jag en berömd person, Winston Churchill, som var premiärminister i Storbritannien under andra världskriget och som efter andra världskriget skrev böcker om andra världskriget. De här går att använda som historiska källor för han var ju faktiskt med. Han var en politisk höjdare som fattade en massa beslut under andra världskriget. Så det här är en form av historiska källor som Churchill har skrivit. Men ska vi använda de här som historisk källa, då behöver vi fundera på, återigen, vad är det vi vill veta? Vill vi veta vad som faktiskt hände under andra världskriget? Det kan ju vara en historisk fråga. Vad var det egentligen som hände under andra världskriget? Eller är det så att vi vill ha reda på Churchills syn på, på vad som hände? Det vill säga hur Churchill värderade det och tolkade det. Vi kanske är intresserade av ja, På vilken grund fattade han sina beslut och sådana saker. Och vad tyckte han om det som hände under andra världskriget. Och här blir liksom användningen av den här källan väldigt olika. För om det är a ja, vad som faktiskt hände under andra världskriget som vi är intresserade av. Då, kommer, då blir ju det här att vi behöver försöka motverka tendensen. Churchill, ledare för Storbritannien under kriget, klart att det här är vinklat utifrån hans perspektiv. Så vi behöver jämföra hans berättelse om andra världskriget med andra berättelser som inte bygger på hans berättelse. För att se var, var stämmer de överens någonstans. Om det däremot är fråga B, Churchills syn på vad som hände, som vi är intresserade av, då är ju själva tendensen det vi är ute efter. Det är själva grejen, vi vill ha reda på vad Churchill tyckte och tänkte och värderade och vinklade på olika sätt. Och det här är en sak som man kanske ofta missar, att tendensen kan vara själva grejen, själva poängen med en källa. Att den ger en tendens. Vill vi ha reda på vad människor tyckte och tänkte och hur de värderade saker och ting, då vill vi komma åt tendensen. Det är grejen med källan då. Men återigen, det beror alltid på vad är det vi vill veta. Så, jag ska försöka sammanfatta den här genomgången lite grann. Och då återknyter jag till alla de här fyra kriterierna och påminner dem äkthetskriteriet som är jätteviktigt för en källas trovärdighet. Men det är ganska svårt använt i historia när vi stöter på faktiska historiska källor. så är det svårt att tillämpa och därför kommer jag i alla fall inte lägga så stor vikt vid det när vi har uppgifter runt historiska källor. Men det är ändå bra att känna till äkthetskriteriet förstås. Sen har vi de här tre, närhet, beroende och tendens. Och de här är lite mer relativa kriterier som jag har försökt lyfta fram här. Att en källa är svag vad gäller till exempel närhet gör den inte nödvändigtvis oanvändbar. Det gör att vi måste fundera på, kan det vara så att det finns svagheter här? Och när vi värderar en källa så behöver vi fundera över alla de här tre och väga dem lite mot varandra och relatera dem och källan till vad vi vill ha reda på. Och det är den återkommande grundfrågan. Det är helt centralt i användandet av historiska källor. Vad är det vi vill få kunskap om? Vilken fråga är det vi försöker besvara? Och det har jag tjatat en massa om nu men det är ju själva det här då som kallas för funktionell källkritik. En källas användbarhet beror på vilka frågor vi ställer till den. Det är centralt att komma ihåg. Och där tänker jag avsluta den här presentationen. Här visar jag kort några, en bok och en artikel som handlar om det här med källkritik. Och de här källkritiska kriterierna om man skulle vara intresserad av att studera det närmare. Tack för att du har lyssnat.